Vad fan! Och folk verkligen menar när vi i Sverige styrda av system där vi tjänar och sliter och släpar sig mera. Och allt jag äger är den här jävla champion-tröja. Inget att äta, man får kräkas och käkas och spya. Jag får magsår som fräter som syra. Sjukförsäkring sig tyget till slut, hoppas läkaren får nya. Betala räkning på hyra, särskilt i nya. Cash inom 4 dagarnas bräk kommer lya. Det är verkligen dyrt att kunna leva livet. Hur mycket deg var priset man får ge på frihet? Man ska bete sig regelrätt utan deg och leva själv. Vänta till då man lyckas helt bli sin egen chef. Det är bara inse, man är inte mer än knegarklassen. Bara se fuggdebrev timpa ner i brevinkassen. Fick inte låna 50 lax från SE-banken. Så jag håller inte satsen och lagar med pressen. Det är fasken och råd. 50 lax, 50 låg, 50 kakor. Tänka snabbt, sätta stopp, ända vapen. 50 000, villa, mål, mån och huset. Husan och tvinga ner till hål som en muset. 50 lax, 50 låg, 50 kakor. Tänka snabbt, sätta stopp, ända vapen. 50 000, villa, mål, mån och huset. Tvinga ner till hål som en muset. Fast jag inte ens är punk står jag och slangar bensin från grannarnas bil. Bränsletank har nyss sprängt en bank och måste bort rekord. Fyder fast nuten i rostig får det skåbo. När en slöbil utan ös i så lät som en blöd fis. Trappar på gasen var som en slappa på en död gris. Kom igen upp för spack i rykten med nacken, tryckte på ratten. Gick snabbare baken fram, lag i banken för att öka takten. Snuten arki här, öppna dörren och kryta ut. Men trappar på gammal kodis, halkar och styrka klyken. Kan absolut vara bruten, hoppa in i en svart taxi. Kör mig nu till akuten. Kuppa av i baksätet, vakna upp på sjukhuset. Med taxikvitto handen på 27 000. Då kom doktorn, hur ser det ut, går du fixa den? Penis är bruten, du måste gå gipsa den. Låg 50 kakor, tänka snabbt, sätta stopp, ända vapen. 50 000, villa, mål, mån och huset. Husan och tvinga mig till hål som en muset. 50 lax, 50 låg, 50 kakor, tänka snabbt, sätta stopp, ända vapen. 50 000, villa, mål, mån och huset. Tvinga mig till hål som en muset. Måste gömma stålarna men först tömma blåsan. Tur i otur om alla dansdörrar låsta. Nu gick ut och missa precis polisen när jag kissade. Fast det gick inte att pissa, varför? Du sa en snut som såg ut som runa mig. Gå utanför huset och pröva skjuta mig genom rutan som rådjur. Så jag kutar med snåkuk till ljudet av blåljus. In på ATG och slängde fram 22 000. Förlorar allt på en gång. Så jag fixar siffrorna med Tipex till vinst på min Tipextra kupong. Men bruden i disken sa, hallå, det här är fusk. Jävla skurk, den här är inte värd ett dugg. Polis, polis. Och vinna mina ögonblickar på nästa anhaltanstalt. Och jag behöver pinka. Men gipsa då vad man hör från finkan. Snälla någon skicka en feeling, baka din brödlim. Behöver 50 lax, 50 låg, 50 kakor. Tänka snabbt, sätta stopp, ända vapen. 50 000, villa, mål, mån och huset. Husan och tvinga mig till hål som en muset. 50 lax, 50 låg, 50 kakor. Tänka snabbt, sätta stopp, ända vapen. 50 000, villa, mål, mån och huset. Tvinga mig till hål som en muset. Behöver 50 lax, 50 låg, 50 kakor. Tänka snabbt, sätta stopp, ända vapen. 50 000, villa, mål, mån och huset. Husan och tvinga mig till hål som en muset. 50 lax, 50 låg, 50 kakor. Tänka snabbt, sätta stopp, ända vapen. 50 000.